Mina damer och herrar, får jag presentera Susanne Åkerlund och Carl Fredrik Graf. En stor applåd. Underbart att se så många här ikväll. Vi slår ju rekord när det gäller publik. Jag tycker vi ger publiken en varm applåd på en gång. Susanne, alla kan ju någonting. Och vad är du allra bäst på? Jag tror jag är bäst på att galoppera in i solnedgången på min fina häst på stranden i Särdal. Men du, Carl Fredrik, vad är du bra på? Jag har jättemånga förbättringsområden. Jag tror jag kan bli bäst på nästan allting. Men nu har jag fått förmånen att inviga det här ikväll. Och det ska jag göra med hjälp av någonting som jag är allra bäst på att traktera. Kvällens konferensiärer, Nicole Berg och Mikael Wendt. Hallå, hallå. Wow, vad säger du om det här, Nicole? Jo, det är jättebra. Häftigt, va? Med så mycket folk. Varmt välkomna till arenan här i Halmstad allihop och till årets Funkismello som inte är första gången vi är med på. Nej. Vad är det? Hur många år har vi hållit på nu? Då? Tre år, ja. Och första året var vi i Sturegymnasiets fina lilla aula. 200 personer ungefär. Ja. Och förra året, vad var vi då? Det var i... Var det Gullbrand? Ja. Gullbrandgården. Så var det, ja. Och då var vi 500-600 personer. Ja. Och vet du vad dagens publiksiffra är? Nej. 1217 personer! Wow! Vilket lyft, eller hur? Ja. Men Nicole, det här tycker jag vet att du gillar det, för annars skulle du inte ställa upp tre år i rad. Och jag tycker också att det är kul att du och jag tillsammans får presentera alla som ska vara med här ikväll. Och hälsa er i publiken välkomna. Men vad är du bra på annars? Vad är det du är riktigt bra på? Sådär. För Susanne och Carl Fredrik, de pratade om att de var bra på det här med hästar och spela trumpet, sa Carl Fredrik. Och vad är du riktigt bra på? Det vill jag inte säga själv. Det får alla säga. Ja, då säger jag att du är en himla bra vän i alla fall, tycker jag. Tack, ja. Det är jättetrevligt att träffas med dig och fika och såna här mysiga grejer som man gör med vänner. Så det tycker jag att du är riktigt bra på. Och sen vet jag att du är bra på mycket annat också, men det kan vi avslöja lite senare. Ja. Mm. Okej, nu så är det så att vi är inte ensamma här ikväll. Det är ju ni i publiken, det är alla artister. Men vi har också god hjälp av några till som ska vara med ikväll. Vi har en jury och vi har Malin och Gent. Var är ni? Woho, hej! Där. Då får ni ta hand om publiken en stund. Ja, det gör vi så gärna. Hej allihopa! Hej allihopa! Hur känns det att vara här i Halmstad Arena? Det är helt fantastiskt. Jag håller med. Ja, vi står här, jag och Gent. Vi hänger lite här vid barbordet i vårt green room. Här sitter just nu skådespelartruppen som ska köra lite reklam för er om en stund. Men det kommer också snart upp en massa fantastiska artister här. Det kommer bli dans och sång och allt möjligt. Häftigt, eller hur, Gent? Jag håller med. Och så har vi massa överraskningar som... Vi kommer skratta, vi kommer busa, vi kommer göra allting som är roligt. Jajamän, det ska vi göra. Men du, Gent, ja. Jag måste säga en sak. Är det någon som har sin mobiltelefon med sig? Ja. Ni får hemskt gärna använda den. Ni får gärna fota så mycket ni bara kan. Och ni får hemskt gärna också hashtagga Funkismäll och Halmstad i ett ord. För då får vi massa härliga bilder från den här kvällen. Och det vill vi ha, eller hur? Gent. Ja. Kom.
Vad är du bra på, Gent? Jag är bra på allt. Ja, jag skulle också säga det. Gent, du är verkligen bra på allt. Det är du, ja. Och jag då? Du är bra på att hålla på med teater och busa med publiken. Ja, det är du med, Gent. Tack. Men du, vet du vad? Hur mysigt det än är här ikväll så är det ju faktiskt lite av en tävling också, eller hur? Ja. Ja. Så vi har några som sitter här borta i ett eget litet, vad ska man säga, mysigt ställe här borta. Hej! Här har vi kvällens jury. En applåd för dem! Våran första jurymedlem är Maria Ulrika. Det spelar ingen roll. Maria Ulrika. Du behöver hålla fram mikrofonen. Hur känns det att vara i funkismellon, Ulrika? För mig, det här är jättespännande. Jag ser fram emot det här fantastiskt mycket, kan jag säga. Det är lätt 100% taggat. Ja, mer. Alltså det, vi ligger på 1000. Jag har taggat hela dagen, kan jag säga. Ja, ja, härligt. Hela vägen. Ulrika, finns det någonting du är särskilt bra på? Alltså, något jag är bra på? Jag skulle vilja säga, det finns ju... Jag skulle vilja hålla med dig, Gent. Jag är bra på mycket också. Men något jag är riktigt bra på, det är att kramas. Åh, vad mysigt. Ja, med. Ja, jag tänkte det. Men då kanske ni ska... Eller, ska nej. Ska vi prova? Okej, gör det. Woohoo! Men Ulrika, du jobbar ju med böcker också, eller hur? Du jobbar med böcker också? Ja, det gör jag. Hela dagarna. Vilka böcker lär du? Vad jag gör för några? Mycket spännande böcker. Någonting som griper tag i en. Det där du vet, jag inte kommer upp ur soffan. När jag sitter en hel dag och bara läser. Film? Inte på film, i bokform med blad. Ja. Jag får bilder i huvudet. Ja. Vi går vidare till vår nästa jurymedlem. Och nästa jurymedlem är Micke. Micke, ja. Helt Micke. Rätt. Ja. Som la hörd lite svaller på 60-talet. Var du med i på en grupp gyllene tider? Ja, på 60-talet var jag medlem i dagis i Harplinge. På 80-talet var jag medlem i en grupp som heter Gyllene Tider. Helt rätt. Jag var en av tre killar som kom. Har du varit i Harplinge någon gång? Du måste åka dit, det är världens bästa konditori. Det ska la någon gång. Vad är du bra på, Micke? Vad är du bra på? Jag är bra på att stå på händer. Och jag tänker inte visa det nu, ja, för jag är Nej, Micke. Jag har ont i en handled, jag spelar så mycket trummor. Sorry. Visst vill vi se honom. Nej, vi vill inte. Nej, vi gör inte det. Men det var roligt att höra. Och nu tillbaka till en annan. En känd komiker. Det är någonting vi fick ha. En komiker som är känd och skrattar med publiken. Ja, ibland skrattar jag med publiken också faktiskt. Ja, det gör jag faktiskt. Det är helt sant. Det är så rolig är jag ibland. Gent, ska vi till och med säga vad han heter, den här roliga mannen kanske? Thomas heter han. Helt riktigt. Och Thomas, vi undrar ju såklart, vad är du bra på? Jag har så svårt att välja, det är två grejer jag nästan är lika bra på. Ja. Det ena är när man rostar bröd, du vet när det är färdigrostat så ska man ha upp det. Man då rycker till den ena grejen där så ska man fånga de andra. Det är jag rätt bra på. Wow! Och, häftig! Och det andra jag är nästan lika bra på, det är att gråta till film. Det har jag väldigt lätt för, så fort det är en bra film så gråter jag. Det är jag också bra på. Ja. Vad fint. Och det är vad han är bra på. Ja. Jag tycker också att han är bra på att vara komiker och skratta med publiken också. Ja, verkligen. Vi, ja. Är det ingen som vill kramas med mig? Åh, Gent. Okej, tack så mycket. Vi säger tillbaks till scenen. Ja, jag skulle säga en sak. Okej. Jag skulle vilja... Ja, säg du. Förlåt, men låt mig bara säga en sak. Oh, det går lite snabbt för mig, men är det någon här som är Mariette?
Just det, Gent undrar Mariette, var är du? Han undrar om hans lärare är här. Kan du vinka Mariette om du är här? Mariette? Här, Mariette, en applåd för Mariette. Hon är här, Gent. Härligt! Yay! Okej, nu då. Tillbaka till programledarna. Tack så mycket, Gent och Malin. Och vad kul, nu har vi en jury som har presenterat sig också. Varmt välkomna Ulrika, Micke och Thomas. Och hela juryn var kanonbra på att kramas. Och det tror jag hela publiken är också. Vill ni vara med och krama om första artisten? För nu ska vi få lyssna på en tjej som vann förra årets Mello här i Halmstad och fick representera Halmstad och Halland upp i Stockholm på Cirkus. Och hon står nu beredd här för att framföra en låt för oss. Hon är bra på att lösa Rubiks kub, vilket jag inte är. Och hon ska sjunga Hellre utan dig. Och vad heter den här artisten? Hellre utan mig. Hellre utan dig heter låten, ja. Och det är Caroline Arvidsson, eller hur? Ja. Ja, varmt välkommen upp på scen, Caroline. Tack Caroline. Tack så jättemycket. Vilken inledning. Ja. Nu vill ni väl träffa årets artister, eller hur? Ja, och då ska vi be att få lite komp här då. Kom igen. Så kommer de att komma in här. Det blir Ann Olsson, Linda Håkansson, Per Andersson, Ann-Kristin Eriksen, Rebecca Wickman, Linn och Peter, Jesper Sjöstedt, Samuel Lindqvist, Superstargruppen, Nina Novik, Per Blad och Joy Karlsson. Och alla är de vinnare. Och då sjunger vi tillsammans. 1, 2, 3, 4. We are all the winners. We are all the best. Att vi får vara tillsammans, det betyder bäst. Även om det regnar och lidåen har gått ner, så är vi ändå vunnit. Och alla hänger med. We are all the winners.
We are all the best. Att vi får vara tillsammans, det betyder mest. Även om det regnar och ridåerna har gått ner, så har vi ändå vunnit då alla hänger med. We are all the winners, we are all the best. Att vi får vara tillsammans, det betyder mest. Även om det regnar och ridåerna har gått ner, så har vi ändå vunnit. Så alla hänger med. Ja, då har ni fått träffa alla kvällens artister för den första gången. Nu går de lite långsamt ut härifrån igen för att vi ska förbereda oss för kvällens första bidrag. Men först tycker jag att alla ni i publiken ska få chansen att värma upp er en gång till med en riktigt stor applåd för Kulturskolans danslust som dansade i inledningen av kvällen. För visst var de jättebra. Och under kvällen så kommer vi alla att bjudas på mer underhållning efter den lilla paus som vi ska ha senare. Då kommer det att vara fler dansinslag och musikinslag från Kulturskolan och andra grupper här i Halmstad kommun. Nu så är det alltså då dags för bidrag nummer ett. Och då ska vi få upp en tjej på scenen alldeles strax. Som det står att hon gillar att gå ut och äta mat och shoppa loss. Och jag vet att det är shoppa loss, Nicole. Det är något du gillar, för du gillar att gå och handla lite snygga kläder. Vad säger ni om Nicoles klänning? Visst är den vacker? Ja. Och du gillar ju det här att shoppa, eller hur? Ja. Har du någon favoritbutik? Nej. Nej. Man kan testa alla. Ja. Ja. Det är det som är så bra. Man kan liksom bara gå runt till man illa någonting, eller hur? Ja. Fast jag går hellre och fika med dig på stan än att gå och shoppa. För att det brukar bli så mycket butiker när du ska in. Ja. Ja. Men vem är det nu som ska sjunga för oss då? Ska vi se. Ann Olsson. Ann Olsson är först ut, ja. Och Ann kommer här, är beredd. En stor varm applåd för Ann som ska sjunga Hej Monica! Tack! Det är en stor glädje. Ann.
Men Ann, visst kändes det härligt? Jävligt roligt. Ja, visst. Och... Tack alla publiken! Wow! Ni är jävla strålande! Strålande var ordet. Tack ska du ha, Ann. Tack. Vilken inledning, vilket ös det blev. Ja, helt fantastiskt. Och nu ska vi fortsätta ha lite så här gott tempo så att vi håller oss riktigt varma. För nu kommer det en tjej som ska både rappa och dansa. Och hon ska sjunga en låt som heter Hello Africa. Och kommer du ihåg vad hon heter? Linda Håkansson. Varsågod, Linda Håkansson, upp på scenen! Det är det bästa som är coolaste. Jag är i Sverige här och nu. Kom till Sverige här och nu. Det är så bästa coolaste. Det är jag, det är jag. Bästa som är mycket bra. Det är här, kom igen. Hej Sverige, det är jag. Hard created, and that's who I am. And you know I've been waiting. So start popping, make some noise. The man who tried to cool, who tried to fool, who tried to cool, who tried to soul, who tried to build a house, me living in a tree, electricity, and give it a shot, and he smoked me, and take a, all the techies, that's a juice. Calling on the figures from the pyramid top to join the bits and pieces of our fatherland Africa. Drop your personal individual ambitions, chase the devil up and purify the fatherland. African people, crawl from your volatility, stand up firm, cause you are the arrow of the mankind. Chase the devil up and purify the fatherland. You are the dreams, you are the hopes, you are the future, you are the past, you are the grandfather of civilization. A thing impossible just takes a little longer out of this world and into another world. The earth is spinning around, around, there's too much to discover. The African land seems to be everywhere. Who knows what's right and never wrong? Africa! Linda, Linda, jag måste få ge dig en kram. Det var så himla bra. Och sen så gjorde du mig så glad förut. För innan vi gick upp på scen så kom ju du och så gav du mig en kram och så sa du lycka till på scenen. Ja. Ja, tack så mycket för det. Det var jättebra. Tack. Tack en applåd för Linda. För det är så vi jobbar här. Vi hjälps åt, eller hur? Ja. Ja. Och två fartfyllda låtar. Ja. Ja. Och ett väldigt bra band, eller hur? Ja. Ska vi presentera orkestern? Ja. En applåd för Kvart i åtta! Ett band här från Halmstad som består av Lukas Wikström, gitarr. Oskar Palm, bas. Xerxes Andrén, trummor. Och Adam Sass på piano och trumpet. Och att de är bra på att spela, det hör vi allihopa. Men jag undrar, Lukas, vad är ni bra på egentligen när ni inte håller på med musik? Det vi är allra bäst på är nog att dricka kaffe och käka bullar, faktiskt. Kaffe och käka bullar? Det är det som egentligen är svårt, musik. Nu ska ni få en match. Vi utmanar dem, Nicole. Är du bra på det där med bullar? Inte bullar, men kaffe. Du tar hand om kaffet och jag käkar bullar. Ni är fyra, vi är två. Vi kommer vinna. Är ni beredda? Vi möts bakom scenen sen. Ja, vi möts bakom scenen sen. Det blir en tuff match. Vi ska ge dem en riktig match. Gärna, men lite roligt.
Ja, eller hur? Ja, det här ska bli spännande att se. Nu kommer in en kille till på scenen. Han heter Gunnar Johansson och ska spela piano på några låtar ikväll. Och här upp för rampen så kommer nu Oa Larsson, också med ikväll som musikant, och Per Andersson. Och Per ska sjunga nästa låt, Can't Help Falling In Love. Och Per har varit med tidigare. Ja. Han har också en gång fått representera Halmstad och Halland i Stockholm. Men nu i år ska han sjunga en ny låt som heter Can't Help Falling In Love, en riktig gammal Elvis-klassiker. Välkommen fram här, Per, så att du får sjunga för publiken. En applåd! Ah. Så ja. Tack så mycket, Per. Vad härligt. Ja. En fin gammal låt det där, eller hur? Ja, då. Ja, hur kändes det? Det kändes bra. Det kändes bra. Tyckte ni i publiken det kändes bra? Ja, eller hur? Tack så mycket, Per. Och nu så ska jag och Nicole sätta oss lite på våra platser här bak och lämna över till scenen där borta, för nu blir det lite reklamtid. Då tar du ett steg fram. Där, ja.
Klas. Ja. Klas. Men. Hej. Här sitter jag. Klas. Du har inte tagit på dig slipsen. Jag behöver ingen slips. På den viktigaste dagen på hela året. Jag kommer du upp i soffan? Ja, okej. Okay. Tja. Titta, jag har den här. Kan du hålla den här? Jaha, ska jag prata i mikrofon? Nej. Jag börjar inte. Jag är på handbollsmatt. Va? Jo, det gör jag. De tycker det är roligt, säger publiken. Varför tycker jag det? Nu är vi i vårt vardagsrum här. Det är vi i vårt. Det här är ju från en hel... Ja, hävigt var vi. Vi är en handbollsarena här inne i Halmstad. Okej, okay, det blir bra. Ja, ja. Okay. Så. Ja. Vad gör vi? Vi har ju en speciell dag idag för nej, oss två. Jag glömde det. Men kan du inte bara låta det vara? Nej, men vi måste till slipsen. Det är som du kan. Så. Tack. Jo, det är en speciell dag idag ju. Det har du inte glömt? Jo, det har jag. Nej, det har... Nej, du skulle aldrig glömma våran bröllopsdag. Jag vet inte att fira det. Det är den bästa dagen på hela året. Så brukar alltid komma med någon överraskning till din fru. Jag har ingen fru. Om jag sitter här och väntar lite. Jag sitter här och tar det lite lugnt. Ja, men du kan läsa reklam för länge. Du kan gå något ärende om du behöver det. Jag sitter här och slappar lite. Jag behöver inget ärende. Jag behöver bara köpa tidning bara. Klas, gå ett ärende. Ja. Tjat och käring. Tjat och käring. Hej och välkommen. Hej och välkommen. Oj, jag måste hälsa på hans hälsa. God dag, Rune Dam. Jag heter Frank Wagner. Jaha, jag tycker precis du ser ut som en man som heter Klas. Nej, det heter jag inte. Jag bytte precis när jag åkte. Ja, du bytte, ja. Så kan det också gå till. Jag kommer från Bäck. Jag kom här. Välkommen till vår blomsterhandel. Den heter... Jag tackar så väldigt. Den heter Fritz Blå. Nej, det gör den inte. Nej, den heter... Nej, den heter... Blomsterlandet! Så heter den. Skitlångtande. Stans fräschaste blommor hittar ni på... Blomsterlandet. Här bakom vi har. Ja, men du kan ställa dig här. För att här, du får inte gå bakom disken, förstår du? Nej! Vad får jag säga för? Inte! Vad får jag gå bakom disken för? Men då ska vi se, var det någonting han ville handla, eller? Nej. Klas! Skärp dig! Det kanske är så att det är någon särskild dag idag. Du kanske vill fira med en liten... Jag känner på mig att din fru sitter hemma och blir skitförbannad om du inte köper en bukett blommor! Nej! Jag vet inte, hon fick redan. Klas, handla dina blommor och gå hem till din fru. Ja, men jag har inga pengar. Men har du inga pengar? Slut! Men då gör vi så här att då ger vi dig buketten. Ja, men vi kan inte stå här längre. Kan du skriva en check då? Okej, skriv en check. Ja, men kan du skriva kan inte. Skriv en check snabbt nu. Vi om måste... jag har ingen penna. Ja, men... Fråga till publiken då. Okej, men så här. Varsågod, du får blombuketten. Ja, men jag kan, snälla, jag kan... gå hem och ge den till din fru Mia. Så hej då, Klas. Okay. Ha det så bra. Hej då. Det gjorde vi bra. Det gjorde vi. Förlåt. Hej, Klas. Sorry. Har du varit ute och gjort någonting? Klas, koncentrera dig. Det var väldigt lång reklampaus. Nej, jag har varit ute. Har du varit ute och gjort någonting? Ja. Vad spännande. Ja. Är det någonting, en överraskning kanske? Ja, mycket överraskning. Till mig? Jag tror du sitter och studerar. Är det sant? Ja. Har du en överraskning till din fru? Upp och ner, blommor. Eller ska det vara så? Jag har alltid önskat mig upp och ner, blommor. Du får ju vänta på blommor. Åh, Klas, kom för jag kramar dig. Ja. Nu räcker det. Det räcker. Och så är de från Blomsterlandet, den bästa och fräschaste butiken i stan. Och bra pris också. Ja, men de tog inte käkar borta. Oh, bra är de. Nej, att vi inte ens tar checken. Vi får se. Vet du vad, Klas? Det är så här. Att mamma ringde.
din älskade svärmor mamma Mona. Nej. Min mamma, din svärmor. Åh nej, har jag sagt. Va? Inte svärmor. Tack. Du älskar min mamma. Kom inte och säg någonting annat. Jo då, jag visst. Det är så här att hon vill så gärna fira våran bröllopsdag tillsammans med oss. Det kan hon drömma. Nej. Det kan hon drömma. Det är klart hon får komma. Och hon har en överraskning. Hon har en ny kille med sig, en man hon har träffat. En ny svärfar. En ny jag har redan svärfar redan. Det är helt underbart. Men vi har ju ingen mat. Vi måste sticka och handla. Vi har bara vi har mat hemma, men vi har ju mat hemma ju. Vi har ju mat i frysen. Nej, det var på genrepet. Vi har ingen mat längre. Så vi måste sticka till Freddys Arena restaurang. Ja, men ligger vi där borta. De har jättebra mat. Så köper vi lite. Jag är hungrig. Och sen sticker vi in om korvpojkarna och köper vinerkorv. Ja, för det då? Det är den bästa korven i stan, eller hur? Mm. Ja! Vi sticker, vi handlar. Ja, vi går till korvpojkarna och arenarestaurangen. Det är bomba, det är bomba. Oj, oj, oj. Alltså det här med reklamtid och reklaminslag. Ni vet de där på TV som vi brukar se, de är ju alltid samma. Ja. Men här har man inte en aning om vad som ska hända. Visst var det bra. Ja, jag tycker levande reklam är mycket bättre än den förproducerade. Och så vet ni vad ni ska köpa blommor och vad ni kan handla lite mat och sådär. Ja, man blir lite hungrig när man snackar mat. Ja. Mm. Nu så kommer, har vi fått upp här på scenen nästa artist som håller på att göra sig klar med sina viktiga saker som ska illustrera lite grann vad det handlar om. Och vi ska se så micken kommer på rätt ställe. Där känns bra. Välkommen upp Ann-Kristin Eriksen. Och Ann-Kristin, du gillar att spela teater. Jajamensan. Ja, och du gillar att hålla igång publiken. Ja, jag ska hålla igång. Eller hur? Alla här uppe. Ja, när du ändå är här nu. Ja. Är du beredd? Ja. Är orkestern beredd? Är publiken beredd? Innan vi sätter igång. Lyssna noga på mig, alla ni. Upp med händerna mot luften och så klappar ni efteråt. Och Nicole, vad blir det för låt? Du kommer rycka ös här. Växeln hallå. Ja. Okej, då kör vi. Vi flyttar oss. Scenen är din, Ann-Kristin. Tack. Hallå, hallå, hallå.
Ni är välkomna till Hallandstrafiken. Oh, tack så mycket, Ann-Kristin. Och en applåd för Therese och Åsa som backar upp och sjunger. Ja, då ska vi lämna plats på scen för ytterligare en tjej som ska komma och sjunga för oss. Hon heter Rebecka Wickman och hon gillar hästar. Ja. Och det vet jag att du gillar också. Ja. Brukar du rida? Inte nu längre. Men du har gjort, va? Ja. Hur gick det när du red? Var det kul, tycker du? Eller var du väldigt bra? Eller? Det var kul tills jag ramlade av. Kul tills du ramlade av? Ja. Ja, det förstår jag ju. Men du har inte ramlat av på riktigt? Jo. Är det sant? Ja. Nej. Jo. Vad var det som hände? Hästen fick se en fågel. Oj! Ja. En stor häst fick syn på en liten fågel, ja, och blev skitskraj. Ja. Och välte av dig. Ja. Men du tyckte att det var roligt ändå, det gick bra? Det gick så dåligt, jag får inte rida längre. Aj, aj, aj. Men du minns det ändå med glädje, för du ler i hela ansiktet när du berättar om detta. Ja. Ja, jag tycker det var modigt gjort alltså, eller hur? Och nu kommer Rebecka stå beredd här och nu ska vi få lyssna på en jättelugn och vacker ballad. Och den heter... Du är allt. Varsågod, Rebecka. Som klockorna har stannat och tiden tycks stå still och man inte vågar säga det man längst i hjärtat vill, då ska vi ta varandras händer, då ska vi minnas denna dag och förstå vad som än händer. Är det det är du och jag, för du är allt jag någonsin önskat, du är allt jag någonsin drömt, du är den som får mig minnas alla drömmar jag har glömt, du är den som får mig hoppas, du är den som får mig le, all min kärlek min längtan vill jag ge. Ja, min kärlek får du bära hela livet vill jag ge. Tack så mycket!
Ni är underbara, jag älskar er! Tack Rebecka! Wow! Det var vackert. Ja. Ja, verkligen. Det var riktigt vackert. Och nu så ska vi, för det här var ju så kärleksfullt, nu ska vi få nästa nummer, så är det ett par som ska sjunga och uppträda för er. Ett par som heter Lina och Peter. Och de gillar att simma, träffa släkten, spela fotboll. Igår kväll såg de på film, vet jag. Ja. Ja, de gillar att göra det mesta. Och nu ska de sjunga en låt som heter Som en vind. Och då blir det alltså Lina och Peter som ska komma upp på scenen här. En applåd för Lina och Peter. Mm. Gunnar är på plats. Ja. Vad vill du, Malin? Eller är det Gent som pratar? Som ett vind. Malin, säg något. Ja, jag kan säga någonting. Och då undrar jag så här, som en vind. Vad är det för slags vind? Är det en liten, havsbris? Eller är det en stor orkan? Eller vad är det för någonting? Gent, jag fattar ingenting. Vem hittar nej, på en sån låt? Nej, men man undrar, vem har låtit låten? Den är som ett vind. Det man vet är som har låtit låten. Ja. Vem kan ha gjort en sån låt? Nej, ingen aning. Märklig titel. Ja, konstig titel. Men vi har en grupp nu som heter Vinden. Det kanske är dem. Ja, kanske. Ja. Eller så tror jag kanske är... Det kanske är du. Kan det vara jag? Nej. Ja, men det är det faktiskt. Det är faktiskt så. Micke Vendt har skrivit låten! Och det ska bli jätteroligt nu att få lyssna på när Lina och Peter ska framföra... Vänta. Micke, snälla, en grej bara. Okay. Lova att du är med och sjunger. Alltså körar bakom dig. Ja. Får jag vara med? Snälla! Fråga! Får jag det? Snälla! Vi vill gärna att du ska vara med i kören. Vill du gärna att jag är med i kören? Ja. Då är jag med i kören, Lina. Jag lovar, okej. Okay. Lina och Peter, varsågoda. Yes! Kommer känslan, fyller mig.
er publik. Oh. Vad bra det är, Gent. Oj, oj, vad kul det var att vara med och sjunga. Ja. Ja, men Nicole, nu sitter vi här och myser lite grann, tänker jag, för att jag tror att vi bollar över till Malin och Gent. Ja. Ja. Vi får se hur läget är ute bland publiken. Hallå, det här är Gent och Malin. Ja, kolla, där är vi. Woho! Vad häftigt! Du, vad kul! Men du, vet du vad? En grej jag tänkte på. Det här är ju helt, fantastiskt. Ja, men du, kolla på mig nu. Detta är ju så himla bra, allting. Eller hur, publiken? Ja, absolut. Det är bara så här, det är ju så att någon kommer ju att vinna och få åka till Stockholm. Ja, någon kommer att vinna och åka till Stockholm. Ja, men vad händer då i Stockholm, tror du? Då får den personen... Tack för Sverige. Hej, vad vill du? Ja, tjena, det är knappen. Ja, det är jag som är knappen som ska vifta så här på orkestern i Stockholm på Cirkus när ni kommer dit. Halmstad, ni kommer väl dit? Ja, det är klart vad att vi gör. Bra. Den 24 tisdag, då ska jag hänga... Om jag håller upp mikrofonen lite så får jag inte nackspärr. Ja, då kommer jag vifta så här. Som man hänger tvätt och viftar till den stora mellorkestern. Vi har stråk och vi har blås. Är det en rakapparat det här? Nej. Knappen är här för en anledning att prata om Stockholm som den vinnaren som vinner idag ska tävla för Stockholm. Och en som har erfarenhet är Knappen och han... ska lyfta med artisterna. Ja, vifta och träffa artisterna och leda orkestern. Ah. Och så ska vi väl se till så publiken blir glad också. Men ni är ju med där, eller hur, Halmstad? Ja, klart eller hur, att vi publiken? Är med. Men, åh, Knappen, tack, vad fint. Nu, alla är så himla bra här överallt. Alla är superbra. Jag sitter eller hur, väldigt... Knappen? Alla är superbra, vi är helimpade. Timo, ja. Potatis och jag. Timo här från Väsby, potatisen är här och vi älskar detta. Ja, och här sitter jag väldigt mjukt och skönt, må jag säga. Och Malin har också en fråga och det är Kevin. Vänta, hej. Här sitter du bakom mig, vad heter du? Jag heter Kevin. Hej Kevin, vad är du bra på, Montro? Jag är bra på beatbox. Är du? Skulle du kunna tänka dig att köra lite beatbox för oss? Ja, Kevin, beatbox! Kan du det? Kom! En stor applåd för Kevin! Kör! Fantastiskt, allt det här alltså. Tack snälla Knappen och Kevin. Och tack för sittplatserna. Tillbaka till Micke och Nicole. Tackar, tackar. Och kul att se dig Knappen. Hej, hej Knappen. Och Kevin, jättebra. Kanon, det är så många som kan så mycket. Nästa artist gillar att spela tv-spel. Är det något du gillar, Nicole? Har ju. Skulle du slå mig om vi skulle spela, tror du? Nej. Det tror jag, för jag är helt värdelös på tv-spel. Det är sant. Man kan ju också få vara riktigt dålig på någonting. Och jag är dålig på tv-spel, det är sant. Ja. Nu ska vi få lyssna på en kille som heter Jesper Sjöstedt. Och vad är det han ska sjunga för låt? Ska vi se. Brinner i... förlåt. Ja. Brinner i bröstet. Brinner i bröstet, ja. Är det Jesper ska sjunga.
Och han har hjälp av en kille som ska rappa som heter Bane Rutic. Så välkomna upp på scenen Jesper och Bane. Allihopa! Kunde förstå att det som jag känner, snälla be, var tvungen att gå med slutet att hitta mig själv. Jag vet vem du var jag tillbaks, till mannen som jag en gång var. Men som du och jag finns jag inte kvar. Åh, det brinner i bröstet varje gång du ser på mig. Varje gång du säger mitt namn, hjärtat finns slår. Men baby förlåt, det brinner i bröstet varje gång. Snälla be mig inte stanna kvar, snälla be mig inte stanna kvar. Vi blev inte bra för varann, så var han för givet. Glömde bort din nöd och lust. Säger att tiden läker alla sår, men livet är alltid svår. Så delar av det som vi var finns alltid kvar. Åh, det brinner i bröstet varje gång. Åh, det brinner i bröstet varje gång. Varje gång jag säger mitt namn, hjärtat mitt slår. Varje gång jag minns tillbaka, för allt jag kommer sakna, ha dig under mina lakan, hur dina läppar smakar. Vakna bredvid dig girl, var allt jag levde för. Nu vaknar jag upp ensam och det som att leva död. I nödlust vad vi en gång sa, ingenting är som det en gång var. Kärlek blev kvar än idag, men jag kan ej stanna, jag måste dra. Ingen jag och du någon, men nej. Hjärta gråter, jag saknar dig. Styr vi två på skilda vägar, du måste gå skilda vägar. Det brinner i bröstet varje gång. Brister i rösten varje gång jag säger ett namn. Hjärtat finns då. Baby förlåt. Brinner i rösten varje gång. Stanna kvar. Be mig inte stanna kvar. Snälla be mig inte stanna kvar. Tack! Tack så mycket! Tack Jesper och tack Bane för en bra rap. Ja, mat. Vi pratade mat förut. Gillar du tacos? Ja. Nu ska vi få träffa en grupp som ska sjunga för oss. Och den gruppen, de gillar att laga tacos tillsammans. Jag gissar att de också gillar att äta tillsammans. Ja. Vill du ha stark krydda eller så här? Lite lagom? Ja. Mm. Har du någon speciell tacosås som du gillar? Jag brukar köra vitlökssås. Vitlökssås? Ja. Okej, okay, ja. Det är inte så dumt. Om man gillar det så är det faktiskt väldigt bra. Eller hur? Ja. Nu ska vi se om vi får mickar här, för vi ska upp tre stycken artister på scenen. Har ni mickar med er kanske i handen? Ja, allt är klart. Då välkomnar vi upp Superstar på scenen. En grupp bestående av Jonas, Yvonne och Patrik. Och ni ska sjunga en fin låt som heter Jag vill ha en egen måne. Fram där. Gå fram lite. Jag vill aldrig torrt på tårar, men hörsar inte för en kar. Om man är över 15 bålar, finns inga känslor kvar. Kanske
Superstar! Tack ska ni ha! Kändes det bra? Ja, vad härligt! Ja, Nicole, det där var en riktig gammal klassiker. Ja. Ted Gärdestads fina Jag vill ha en egen måne. En 60-talslåt. Ja. Nu ska vi få lyssna på någonting som är mycket, mycket modernare. En låt som bara har några år på nacken faktiskt. Och den som ska sjunga den, det är en artist som gillar att spela fotboll. Är det något du gillar? Nej. Men du smygtittar på fotboll ibland? Ja. Ja. Laga mat, gillar den här artisten också, gillar du det? Nej. Äta mat? Lite. Ja, lite. Ja. Mm. Men den här artisten gillar att retas och det vet jag att du är ganska bra på. Ja. Ja, eller hur? Ja. Ja. Så att, lite grann har ni gemensamt. Ja. Ja. Men nu så kommer en kille som heter Samuel Lindqvist och jag tänkte jag skulle be dig berätta vad det är för låt han ska sjunga. Gubbe. Groupie är det, ja. Visst, nu ska vi alla ta, inte selfies, utan groupie. Ja. Eller hur? Ja. Så Samuel, välkommen upp på scen. Nu är det dags igen, min vän. I höstställningen så sjung. Hallå, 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 hallå. Tillsammans är vi alltid bäst. Ikväll så är det fest. Så sjung. Hallå, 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 hallå. Finns sådär alla som får plats in i bilden och tar en groupie. Hallå, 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 hallå. Tycker ni upp oss, ja, det utesluter ingen och tar en groupie. Hallå, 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 hallå. Vi ska ta en groupie, ja, vi ska ta en groupie. Oj, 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 oj. Vi är mer service, ja, vi ska ta en groupie. Vi ska ta en groupie. Oj, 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 oj. Vi är mera selfies, ja, vi ska ta en groupie. Oj, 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 o
Kolla på Samuel. Wow! Härligt! Och nu ska det faktiskt bli reklam igen. Vad hände senast i reklamen? Kommer du ihåg det, Gent? Hände det att mannen ledde sin fru blommor. Just det. Kvinnans mamma skulle hälsa på. Ah, spännande. Nu kommer fortsättningen. Och nu kommer lyckom! Det går bra då, tycker du? Vilken tur att vi hann handla lite mat på Freddys Arena och hos korvpojkarna. Nu har vi mat så att vi kan... Okej. Okay. Men vi tar inte mat. Vi lägger den här igen bakom soffan. Så. Och det ska bli så spännande att träffa en man som min mamma har träffat. Och jag är så nyfiken. De borde vara här när som helst. Ja, men vad är klockan då? Vi får se om den kommer. Den är uppe. Och vad jag sa, det ringde 3 minuter efter jag hade gått ut. Mamma! Hej mamma! Hej! Nej, inte än. De bara, nej, lägg ner den! Hej, Mia heter jag. Vi tar bort det bara. Hej, hej. Mia. Don Robert heter jag. Don Robert. Jaha, vad spännande. Claes, nu får du hälsa på din nya... Rökan inomhus. Okej. Claes, kan du hälsa på din nya svärfar? Det är Don Roberto. Det är min svärfar. Ska du inte leva i förnekelse? Det är min svärfar. Hej, det här är Claes, min man. Hej, hej. Vi har bröllopsdag idag nämligen. Det är väldigt trevligt att ni ville fira. Bröllopsdag? Ja. Nej, men du, jag måste höra, var träffades ni någonstans? Jag är jättenyfiken. Ja, jag vet. Vet du? Vilken tur? Krogen. Vi träffades på en... klubb, alltså. På en klubb? Klubb? Okej, mamma, jag kommer att sätta här lite. Nej, men... Prata allvarligt med mig. Ja, det får jag nog göra. Men mamma, du kan väl sätta dig där och se lite sådär vilande ut bara. Mamma, jag visste inte att du gick på klubb. Nej, klubb? Är det en hemlighet som du har? Ja, jag dricker öl och vin.
Det var nytt för mig. Ja. Okej, ja, det får man väl göra. Och då träffade du Don Roberto där. Ja, det är rökmostern. Han rökar, jag märker det. Ja, fy med cigarr. Alltså det, men han ser ju Don Roberto låter lite så italienskt. Var kommer han ifrån? Jag vet inte. Du kan hålla den. Jag glömde. Don Roberto, vill du hålla cigarren så går det bra. Ja. Nej, du. Kan vi lägga den? Kommer du? Var kommer du ifrån? Don Roberto. Jag kom från 1990. 1990 kom du hit. Var det från Sicilien kanske? Ja, det var det. Det var det. Är han en mafioso? Ja. Nej. Är det sant? Tar du hit en mafioso till oss? Ja, men vad är det? Mamma, hur tänker du? Nej, jag har sagt till honom. Är han våldsam? Ja, våldsam. Nej, men är det sant? Och nu kommer den. Nej, är det? Bet jag skötat honom. Sköter honom med fingret? Är det sant? Ja! Alltså du har så många talanger, mamma. Jag är helt förvånad. Jag måste försvara mig! Ligg kvar, han är avsvimmad. Kolla på han. Usch! Jag tar hand om den här. Okej, nu ska du ropa på polis, Claes. Du röker inte. Det här går inte som nej. Så. Ropa på polisen! Du har vaknat igen. Okej, okej. Kör på. Här kommer polisen. Vilken tur! Ho, ho, säger han. Okej. Ja, vad bra. Okej. Nu är det så här, konstapeln, att han är en mafioso och har riktat vapen. Och sen råkar han bli skjuten av min mamma med ett finger. Ja. Så nu vill jag att du griper honom och tar ut honom innan den här reklamen blir för lång. Dela om med dig, Johan. Du går före i handlingen. Så, ta ut boven. Du har ett block där. Okay. Mamma, nu sitter du lugna ner dig. Så, vi får ta en sån tag. Ska du skriva någonting? Okej. Lite bra röka på mattan. Ska du börja röka? Jo, du, tack. Så, han måste anteckna. Det är typiskt svensk polis. Anteckna först och sen gripa. Okay. Det är ordning och reda. Ja, vi står det. Så. Är du klar? Vi kör. Nu så är du klar med den och så tar du ut Don Roberto, tror jag. Tack för polisväsendets insats. Bra. Hej då, Don Roberto. Det var en pärs. Pärs i den, du. Mamma, nu känner jag lite så att du kan inte riktigt ta hand om dig själv. Nej, vi delar rum. Det vill du alltså, men Johan, Claes. Idag, häng du röker inte, Claes. Va? Nej. Du är det så här att mamma, hon kan väl få bo hos oss. Ja. Snälla Johan. Claes. Och jämta mamma. Jo, men det är klart. Du älskar ju din svärmor. Det är klart att hon ska få bo med oss. Det har jag inte sagt. Nej, men vi bestämmer det. Vi tack går så mycket. Rum. Ja, tack så mycket. Kom så går vi och letar efter ett rum till mamma. Vi gifter oss. Nej, det gör vi inte. Tack. Nu får ni flytta, eller? Wow. Oj, oj, oj. Ja, det där var en upplevelse. Ja, härligt. Du, Nicole. Ja. Nästa artist gillar att dansa, sjunga och spela teater. Ja. Om allt var möjligt och du fick önska dig att du blev världsbäst på någonting av det, att sjunga, dansa eller spela teater. Om du kunde önska precis vad som helst, vilket av de tre skulle du vilja då? Om en vill skrämma bort publiken så tar jag ett dansning. Och dansa. Om du inte vill skrämma publiken så skulle du dansa. Ja, okej. Okay. Dansa, kör vi på. Och nu kommer en låt som blev en monsterhit, en riktig danshit för några år sedan. Och det är en artist som heter Nina Novik. Och hon ska sjunga Robins världshit Dancing on my own. I say
Tack Nina. Ja, det där tycker jag var modigt gjort. Att själv fylla hela scenen med en låt och sjunga och dansa, eller hur? Ja, det gjorde Nina jättebra. Men visst har ni märkt att några av artisterna har haft med sig dansare upp på scen också? Och då tänkte jag att vi ska ge dem en applåd. Det är elever som inte bara dansar utan också har sminkat våra artister, som fotograferar och filmar den här föreställningen. Det är elever som går på Sturegymnasiets estetiska program. Vi ger dem en jättestor applåd. Och nu blir det dags för faktiskt det näst sista bidraget. Vad fort det går när man har roligt. Ja. Nu kommer en kille som heter Per Blad upp på scenen och han ska sjunga en riktig klassiker. En låt som jag tror att många kan sjunga med i. Och hej kommer Per, kom fram Per. Hallå folks. Här kommer Per. Vad ska du sjunga Per? En natt jag drömde. Ja. I natt jag drömde någonting jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig var slut. Jag drömde om en jättesak där statsmän satt på rad. Så skrev de på ett kondolut och reste sig och sa: det finns inga soldater mer, det finns inga gevär. Och ingen kände längre till det ordet militär. På gatorna gick folk omkring och drog från krog till krog. Och alla drack varandra till och dansade och log. I natt jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig var slut. I natt jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig var slut. Rock and roll! Tack allihopa för att ni stödde oss i Funk Mello. Tack ska ni ha. Tack så mycket Per. Vad härligt. Det var en 60-talsklassiker. Ja, den riktar åt alla vänner i Halmstad och Stockholm som kör raggarlivet. Wow. Tack Per. Ja, då är vi framme vid bidrag nummer 12. Och har ni hittat er favorit? Har ni någon favorit? Har du någon favorit? 25 stycken. 25 favoriter? Ja. Men det är inte så många bidrag. Nej, men strunt samma. Strunt samma, du väljer 25 bra låtar och tycker att alla, ja okej. Okay. Ja. Jag börjar luta åt att jag har någon favorit och kanske ni också. Och det är bra att ni tänker till för att efter nästa låt, då närmar vi oss det tillfälle då ni ska rösta. Och hur går det för juryn? Är det svårt eller lätt? Jättelätt, ja det är typiskt. Ja, de ska vara så bra jämt, de här killarna. Ulrika, är det lika lätt för dig? Ja, jättesvårt säger hon, hon är mer ödmjuk. Okej. Men det viktiga är att vi alla bestämmer oss för om en liten stund så ska vi rösta. Och jag ska snart tala om hur det går till. Men först bidrag nummer 12. Och då kommer en kille in som vill sprida glädje. Han heter Joy Karlsson. Han är bra på att dansa och spela fotboll. Och han ska sjunga en glad låt som heter vadå? Jajamän. Jajamän heter den, ja. Här kommer han. Joy Karlsson. Jajamän.
Jajamän, titta vad jag hittar på scenen. Jajamän, för du säger smäst modell. Jajamän, tjejer med de skjutsiga benen. Jajamän, våras av spelas ikväll. Kom hem hos dessin och vår bor i handen. Jajamän, titta vad jag hittar på scenen. Jajamän, för du säger smäls modell. Jajamän, sen har sin grunden i genen. Jajamän, då har jag spelat sig för igen. Kärlek, fina och mina. Alla kyssar varann och säger jag är din. Jag är din. Och när jag spelar bra så ser vi plötsligt en kvinna. Det är bättre än stan. Jag tror att jag inte tror sig min. Pappa, pappa. Jajamän, titta vad jag hittar på scenen. Jajamän, du säger svensk modell. Jajamän, tjena med hur du ser ner benen. Jajamän, du säger svensk modell. Jajamän. Tack ska du ha! Oj, vänta! Joj! Hur kändes det? Joj! Vänta lite, jag har en sak till dig! Vänta, den kommer snart! Här är den! Nej, sluta! Va? Vadå? Sluta, nej! Okej. En sak har kommit. Nu ska jag och Malin gå härifrån. Okay. Förlåt. Ja. Okay. Men jag har en till under här. Gent, nu tar du med dig Malin och går härifrån. Okay. Vi vill inte ha mer sånt här nu. Okay. Nej, bort nu. Nu får det räcka. Ja. Nu publiken, så är det er tur. För nu är det så att juryn har halva makten. De ska nu sammanträda och komma fram till vem de tycker är det bästa bidraget. Men ni alla har också varsin röst. Och Nicole. Ja. Nu kan du inte rösta på alla 25 längre. Du måste välja en faktiskt. Det är jobbigt. Ja, det blir jobbigt. Men vi måste göra ett val. Så nu är det så att alla har fått en sån här liten talong där alla låtarna står. Där sätter ni kryss för en låt. Bara en låt för att ni ska få rösta och för att er röst ska räknas. Ett kryss för den låten som är er favorit. Ni lämnar de här rösterna till personer som står ute i foajén med guldhattar. De tar emot era röster och så ska vi börja räkna så fort vi kan. Ute i foajén finns det också lite fika. Så nu blir det paus. Och vi träffas här inne igen klockan 8. Tack så länge! Så härlig kväll vi har, eller hur? Mår ni bra? Vi är nära lite rock and roll. Va? One, two! One, two, three.
Well, I'm ready, well, I'm willing, and I'm able to rock and roll all night. Well, I'm ready, well, I'm willing, and I'm able, girl, to rock and roll all night. Come on, pretty baby, we're gonna rock into the roller, to the bright light. Well, I'm ready, well, I'm willing, and I'm able to rock and roll all night. Well, I'm ready, well, I'm willing, and I'm able, girl, to rock and roll all night. Come on, pretty baby, we gonna rock into the rolling to the bright light. Talking on the telephone and lay my speed. Send me your lips cause I can't read. Don't be gone because I be gone. We gonna rock and roll, baby, all night long. Well, I'm ready, well, I'm willing, and I'm able to rock and roll all night. Well, I'm ready, well, I'm willing, and I'm able, girl, to rock and roll all night. Come on, pretty baby, we gonna gonna you want some piano in the mail. Roll, baby, all night long. Well, I'm ready, well, I'm willing, and I'm able to rock and roll all night. Well, I'm ready, well, I'm willing, and I'm able, girl, to rock and roll all night. Come on, pretty baby, we gonna rock and to the rolling to the running line. Well, I'm ready, well, I'm willing, and I'm able to rock and roll all night. Well, I'm ready, well, I'm willing, girl, to rock and roll all night. Come on, pretty baby, we gonna rock it to the roll it to the bright light. Tack så hjärtligt. Source and love be the force to become an alpha.
Fantastiskt! En härlig stor applåd för er! Tack så mycket! Gent, vet du vad? Jag tyckte bara att jag... Bra, på biken! Vad tyckte ni nu om min dag? Jag tänkte precis säga det att jag tyckte jag kände igen en av killarna i dansgruppen. Det var lag. Det var du! Men du, Gent, kan du inte berätta vad är det här för dansgrupp egentligen? Det är en dansgrupp från Sture. Mm-hmm. Och vi har lärt oss två låtar som Arka sa hade i Stora Melodifestivalen. Oh, häftig! Den här låten jag hörde nu var Alcazar, ja. Men vi ska ha en till Alcazar-låt, men det är... Det kommer lite senare i lite programmet. Senare. Ja, det behöver vi inte berätta nu. Men i alla fall, Gent, nu tänkte jag så här. Ja. Du nämnde Sturegymnasiet. Vad är det med Sturegymnasiet liksom? Varför dansar du i en grupp där? För att gå i Sturegymnasiet. Ah... Är det sista året? Du tar studenten snart alltså. Några dansare går också sista året som lag. Ja, just det. Så då är inte den enda Sture-eleven som går i sista året. Nej, det är ganska många som tar studenten i år. Nu! Har vi någon annan Sture-elev? Ja, massa Sture-elever. Härligt! Men nu ska vi gå vidare till någonting fantastiskt trevligt. Det är nämligen så här. Ja. Om du kan hålla de här korten. Nu ska jag visa upp det här programmet. Ni har allihopa fått ett sånt här program, eller hur? Ja. Mm. Då har ni också sett att på första sidan är det en liten vit cirkel med siffror i. Och det är fantastiskt, förstår ni, för det är ett lottnummer. Så ert programblad är ett lottnummer. Och Gent och jag kommer nu berätta vilka av er som har vunnit och var ni har vunnit. Kolla noga på en lott nu med allihopa. Väldigt noga. Okej. Okay. Har ni fått upp era programblad? Är ni redo? Då kör vi. Biobiljetter som är skänkta av personalföreningen Hjärtat. Det är följande nummer som har vunnit. 209. Yes. Och? 782. 782. Förlåt. Yes. Och nummer? 651. Yes. Så alltså nummer 209, nummer 782 och nummer 651 har vunnit biobiljetter. Grattis till er! Vilka är det, kan man undra? Ja, det kan man undra. Men det får de hålla reda på själva. Det kan inte vi hålla reda på. Okej, förlåt. Nej, det går inte. Och sen vidare är det presentkort på 500 kronor från ABF. Vår nummer 7. Nummer 7 och nummer 130. Yes, nummer 730 har vunnit presentkort på ABF. Sen går vi vidare till några som har vunnit någonting fantastiskt smaskigt, nämligen presentkort på fika på arbetarfiket, och det är nummer 334. Ja, 334 fika. Och sen är det någonting fantastiskt. Det är nämligen en kovlåda skänkt av kovpojkarna till nummer 88. Grattis 88. Och så har vi en Orreforsvas skänkt av HFAB. Och det får? 123. Och? 661. Ja, 123 och 661. Ni får en fin vas. Grattis till er. Kan inte jag få säga det? Jo, du får säga det. Två biljetter till Joe Labero. Skänkt av Destination Halmstad. Nu är det spännande. En person här inne har vunnit två biljetter till Joe Labero. 501. 501! Grattis!
Och två biljetter till Jay Williams. Jerry Williams. Två biljetter till Jerry Williams skänkta av Destination Halmstad. Och det är nummer 869. Ja, 869. Grattis till alla som har vunnit priser. Alla som har fått lottnummer som vi har presenterat får träffa sin idol. Ah, är det så vinner man det också? Nej, jag tänkte den som har sin idol, de där nämligen vi nämnde kanske någon kanske en sån här fan till Jerry Williams. Ja, just det. Så den som har vunnit Jerry Williams biljetter kommer få träffa sin idol Jerry Williams. Det är ju fantastiskt. Vi gratulerar som sagt alla vinnare och vinsterna kan ni hämta efter föreställningen i informationsdisken mot uppvisande av korrekt nummer på ert programblad såklart. Jag måste få säga en sak. Ja. Vi tackar våra personer med en varm applåd och god vår vinnare. Vinnarna kan hämtas efter föreställningen i informationsdiskussionen. Ja. Ja, förlåt, jag sa det. Nej, det är ingen fara. Jättebra. Så vi tackar våra sponsorer med en stor applåd. Tack ska ni ha. Jag måste säga till allihopa. Ja, absolut. De som inte fick lottnummer, ni behöver inte bli ledsna. Nej. Alla kan inte få som de vill, men jag kan förstå er, för La hade också blivit sur, men nu är La konferensär. Vi kan ju inte vinna någonting, för vi står ju här. Nej. Eller hur? Ni behöver inte vara ledsna, för showen fortsätter nu. Nu kommer det. Men, nu ett kommer gäng som heter... Glada... Nej, coola änglarna. Coola änglarna. Välkomna upp på scenen, coola änglarna. Kom fram här och uppträd. Kan du gå ner? Tack så mycket, Gent. Nu kommer de coola änglarna. Kom, här kommer en cool ängel. Ni kan komma upp allihopa. Kom. Jo, det ska du. Här kan du stå. Här har vi Caroline och Kajsa som är våra lead singers. Välkomna upp på scenen. Jo, det kommer funka sen. Okej. Då vill vi ha lite musik. Så kör vi så det ryker, eller hur? Låt mig få visa vem jag är. Låt mig berätta om det där. Allt det som finns här inom mig. Känns så lätt som tjej. Du vet så väl hur jag skrattar och ler. Men det är så mycket du inte ser. Kanske för att jag som en hund. Du vet så väl hur jag skrattar och ler. Men det är så mycket
världen vänder. Hur denna ständiga koll plötsligt inte spelar någon roll. Nu är jag trött på att ljuga. Någonstans ska jag väl duga. Allt du får, ser du här så älskar mig för den jag är. Allt du får, ser du här så älskar mig. Älskar mig, älskar mig för den jag är. Till de coola änglarna för det här fantastiska uppträdandet. Tack ska ni ha. Och medan de coola änglarna tar sig ner från scenen så välkomnar vi upp på scenen Kix Halmstad. Kom! Stor applåd för Kix Halmstad. Välkomna! Try but never stop me, 'cause this is what I'm made of. I will never ever let go, 'cause this is what I'm made of. No one can control me, 'cause this is what I'm made of. You can hate but never break me, 'cause this is what I'm made of. Try but never stop me, 'cause this is what I'm made of. I will never ever let go, 'cause this is what I'm made of. No one can control me, 'cause this is what I'm made of. You can hate but never break me, 'cause this is what I'm made of. Something like this.
Ett, två. Varför jag gick, eller? Det är en ära att få vara här idag. Vi är från gruppen Meander C. Och vi ska framföra vår egna låt Alla är lika mycket värda. Så nu ska vi se till att lyfta taket här i Globen, va? Nej, du menar väl Halmstad Arena? Kanske det. Nu kör vi. Håll igång! Eva-Lisa, vi åker nu. Jag ska komma. Ta lugnt. Thank you.
tackar Sturegruppen så hemskt mycket. Gent, min vän, kom ner till mig. Jag står här borta vid juryn. Du måste vara med mig nu. Nu börjar det närma sig. Hej. Nu börjar det närma sig. Nu är det snart dags att få veta vem vinnaren är. Här kommer Gent! Lät högt. Ja, jag förstår. Du har dansat som bara den nu. Ja, vi blir fläktade här av Micke. Du kan ta över så länge. Ska jag ta över? Men gud. Lät högt, du vet vad du menar. Du har dansat mycket. Ja, jag förstår. Du är trött. Men här sitter juryn och det ser mysigt ut. Jag ser att högen av godispapper växer och växer och växer. Jag undrar om de har gjort någonting annat än att äta godis. Kom här Gent, vi sätter oss ner lite och myser lite med juryn här. Så här lite på huk. Hej. Hur har ni det? Och nu behöver ni ju låna Gents mikrofon. För att annars är det bara jag som hör. Okej. Hur har ni det? Ja, det har varit svårt tycker jag. För att här var så många bra nummer så att så bra var inte ens Micke Syd på 60-talet. Nej. Jag var inte ens i närheten. För att där på Harplinge dagis. Harplinge dagis, ja. Där var det bara Sweet och Slade. Ja. Har du haft det bra där, Micke? Jag har haft det jättebra. Ja. Det är ynnest att få vara med. Om du hade skrivit en låt nu idag om den här kvällen. Ja. Vad hade den låten hetat då? Jag hade snott en låt från 60-talet. Jaha. Det är ju så här, när man står på scen som alla artisterna har gjort och bandet och alla, så har man publiken. Då vill man ju liksom att man ska vara tillsammans. Så då skulle jag skriva en låt som jag tror heter När vi två blir en. För det blir liksom som att publiken och bandet är ett. Och artisterna. Aha. Skulle det funka, tror du? Ja, jättefint. Helt perfekt. Vilken tur jag hade. Ja. Var det okej, Gent? Ja. Är du nöjd? Ja. Tack. Och Ulrika då? Hur har du haft det ikväll? Fantastiskt. Ja. Superhärligt. Ja, vad härligt. Om du var författare, vill du fråga någonting, Gent? Då får du säga i mikrofonen. Om du var författare, vad hade du skrivit för bok då? Om den här kvällen liksom. Vad om den här kvällen? Ja. Alltså, jag hade nog tagit, och då tar jag på en titel som jag tänker, inte på bokens innehåll just nu, men på en titel. Och då är det 1000 strålande solar. För det är det som har strålat ut på scenen. Fantastiskt! Och så ska vi fråga också Thomas. Och om du hade skrivit någon bra loli som man kan skratta åt dig, vad hade det varit för loligt då? Om den här kvällen? Det hade nog fått bli någon filmtitel på någon rolig film. Så då kunde jag väl tagit en film som heter Minna jag och i ren glädje hela natten. Åh, hurra! Vad bra! Fantastiskt! Ja, jättefint. Hörrni, vet ni vad? Nu är det dags. Vi skickar upp till scenen och nu ska vi allihopa få veta vilka som har kommit tvåa och vem som har kommit etta. En applåd för Nicole och Micke! Då måste säga en sak. Nej, inte nu. Ja, då står vi här nu igen, Nicole. Ja. Och det börjar dra ihop sig. Nu skulle vi vilja göra så att vi får upp alla våra artister på scenen. Och vi vill också få upp kommunrådet Susanne Åkerlund som ska hjälpa oss att dela ut pris. Välkommen Susanne och alla artister upp på scenen. Ska vi se om vi har någon handmick här som vi kan låna som du kan prata i, Susanne. Kan vi få det? Här får vi en kanon. Malin kommer som en springare här. Här har du mikrofon Susanne. Vad tycker du om kvällen? Helt underbar. Tack Halmstad. Eller hur? Och här kommer alla våra artister. Visst har det varit kul att få ta del av allt här under kvällen. Helt fantastiskt att få lov att sitta i publiken och njuta av denna kväll. Helt underbart. Och vi som Halmstadbo är glada för att ni som jobbar med kommunens politiska ledning, Carl Fredrik som var här och invek tillsammans med dig, ni som sitter i kommunledningen, att vi satsar på det här så att alla vi Halmstadbor får uppleva en sån här kväll tillsammans. Det är vi jätteglada för. Och nu så är det fokus på våra artister igen, eller hur? Ja. Och då ska vi göra så att alla artister ska få blommor och alla ska också få ett diplom utav Susanne. För som vi sjöng i början, we are all the winners.
Och här får då först Per Andersson ett diplom utav Susanne för sin insats ikväll. Rebecka Wikman får sitt diplom. Och alla får blommor från andra hållet också. Och där är det Joy som får blommor och diplom. Ja, visst. Och Linda får nu sitt diplom, Linda Håkansson. Och Per Blad får diplom. Ja, och alla blommor också. Vackra tulpaner som förmodligen kommer från sponsorn Blomsterlandet, gissar jag på. Vi slänger in lite reklamtid här i slutet också. Och korvgubbar för alla som är hungriga och sådär, det går ju också bra. Nicole, tycker du att det har varit svårt det här? Ja. Har du någon favorit? Om du bara får välja en så ja. Ja, okej. Okay. Du avslöjar inte vilken det är. Nej. Ni har också er favorit, eller hur? Ja. Men jag tycker i alla fall att nu när också Samuel och Jesper där borta får sina diplom, Ann-Kristin har fått och... ja, det ser ut som att Lina och Peter har fått sitt diplom också. Nu får Ann sitt alldeles strax här. Och sen är det vår grupp Superstar och Jesper och Barn och alla som ska få diplom. Men medan de delas ut så kom igen nu då. Världens största applåd för alla artisterna. Kom igen! Tack. Ja, nu tror jag att Susanne snart har delat diplom till alla och alla fått blommor. Och då är naturligtvis inte bara vi i publiken och Nicole och jag och bandet nyfikna på vem som ska få representera Halmstad i Stockholm den 24 april på Cirkus. Men den som ska få presentera vem det blir, det är Susanne. Och då ska jag trolla, är ni beredda? Världens snabbaste trolltrick. Woo! Inte illa va? Rätt ur armen, kom här, vem som är vinnaren. Och då ska vi se, ska jag hålla i mikrofonen och dra upp här ur den här guldiga fodralet. Vem det är som ska få åka på finalen i Stockholm. Och det vinnare 2017 är nummer 5, Rebecka Wikman, du är allt! Woo! Alltså, jag måste bara... Alltså, jag fattar inte. Alltså, jag kan inte säga mer. Alltså, jag älskar så himla mycket. Tack! Vi ses i Stockholm! Vilken glädje! Wow! Rebecka, Rebecka, kom. Det kändes ju väldigt bra, sa du, när vi pratades förut i pausen. Ja, men jag förstår liksom att ni inte kan, jag förstår liksom inte varför ni röstat mig. Jo, men det gjorde alla för att de tycker att du är så bra, precis som alla dina kompisar. Ja, men gud vad ni gull, jag älskar er! Hoppas vi ses i Stockholm! Och nu, Rebecka, om du andas lite lugnt så vill vi höra när du sjunger en gång till. Ja, visst, det får ni jättegärna göra. Ja, visst vill vi höra, Rebecka, en gång till. Vill ni höra en gång till? Ja. Okej. Okay. Då lämnar vi andra. Vi står kvar på scenen, men vi går lite däråt vi andra bara. Så alla får vara kvar. För sen ska vi ta kort på alla som har varit med också. Men nu ska vi lyssna på Rebecka. Varsågoda, Rebecka. Som representerar Halmstad i Stockholm den 24 april. Hela livet vill jag ge.
För du är där när ingen ser mig. Du är där när stormen är. Du är där när natten skrämmer. Du är där när dagen gryr. Jag vill alltid ha dig nära. När som mår längst till år. Och vad livet vill oss lära är att framtiden är vår. När som klockorna har stannat och tiden tycks stå still. Våga säga det man längst i hjärtat vill. Då ska vi ta varandras händer. Då ska vi minnas denna dag och förstå vad som än händer. Är det alltid du och jag? För du är Ja, då säger vi tack så mycket till er i publiken. Grattis än en gång till Rebecka. Och tack till alla som medverkat för en helt fantastisk kväll. Vi ses igen nästa år och vi önskar Rebecka lycka till i Stockholm. Tack och hej!